Zombie apocalypse. Bam, bam, what's up? Tjena, läget? Annars? Puja, cashen. Vet du vad min fru har hittat? Förmodligen vet ni redan som jag sett rubriken och bilden, men... En till. Latitude 65. Jag vet inte om ljudet är okej. Försöker snacka ju så lågt. Micken ser lite sådär ut. De håller på lite med naglarna i bakgrunden. Men jag hoppas det hörs okej ändå. Gör det inte det så ja. Då får ni läsa på mina läppar. Alltså. Jag har så hittat en till Latitude 65. Alltså jag har testat. Jag trodde jag testat alla som fanns. Men nej. Hon har alltså hittat en som heter Norrland. Och det är smak av hjortron och rabarber. Vad är det för kombination? Ah. Rabarber, ganska sura. Hjortron, ganska sura. Blir den så rik? I don't know. På andra sidan så Latitude 65 är monster på att sätta smakerna. Let's try this baby. Alltså nu där ljud överallt. Där håller någon typ på där. Wow, vilken spännande doft. Kolla den färgen, ser ni? Kolla den färgen, kolla. Vi tänkte snipp. Extremt, extremt märklig doft. Jag vet, men ibland fastnar man lukta. Vi tar en flabb. Alltså Latitude 65, mina vänner från norr. Jag ska ge ett par klunkar till. Nej, det är en naturlig reaktion. Det är inte som jag tramsar eller löjlar med någonting. Så det är en känslomänniska som ni vet. Men alltså... Alltså jag höll på att säga att den smakar som den ser ut. Men nej, det är inte det jag syftar på. Alltså det är som ett blaskigt urvattnat te nästan. Lite den smaken är det. Det här var inte gott. Här är ingen rabarber för det första. Det finns ingen rabarber. Jag tänker på hjortronsalt. Så det är klart om det är, jag vet inte om det är gjort på hjortron, men jag det finns nämligen, det finns en kaka. Mördeg, rund, platt. Alltså en röd kant. Som det här hjortronsalt på. Vad är det den heter? Det är inte så ofta man ser den. Exakt så. Så smakar dricken. Som den kakan med den här röda kanten med det här hjortronsaltet på. Men alltså det är så att jag äter en pulig, smarrig mördegskaka med lite sånt på liksom. Men det här funkar inte energidrickan. Det gör inte det alltså.
Det smakar liksom som den har blivit dålig. Nej, den är tappad i oktober. Jag tror det står oktober. För den håller till oktober 2024, så jag skulle gissa. Men den är i alla fall inte gammal. Så jag vet inte om det är så att det är hjortron som skapar den här, och att det är så att de inte gillar hjortron. Å andra sidan måste du kunna göra en universell energidrick liksom. Den var bitter. Det är nog det rätt ord. Bitter. Den är egentligen inte. Jo, nej. Alltså jag kan inte ens vara objektivt. Jag ska inte säga en etta. Jag ska inte säga en etta. På ettor är det extremt få som får. Då är de, det är typ, ja, ni vet vilket märke som är på den listan. Som typ de flesta YouTubers får betalt i pallavis för att kunna göra så här till. Och förmodligen massa cash och så. Alltså en tvåa, den får en tvåa. Ett små jävla puffar är det. Puff, puff! En tvåa får den. Kolla. Nej, det här var ingen annan upplevelse alls. Det här var inte gott. Nej. Strunt samma. Nu har jag testat den. Du får väldigt gärna tumma upp videon. Skriv en kommentar. Om ni har ruktat till sist för exempel, vilken är din favorit? Prenumerera om du inte gjort det, men hashtag sprid kärlek. Peace. Hej. Alltså, hej.